och den 2 kilometer långa linbanan är den enda förbindelselänken med yttervärlden. Alla transporter till och från gruvan sker med denna. Vid vissa ljusförhållanden framträder en änglaliknande figur på bergsväggen. Gruvan har döpts till Black Angel, svarta ängel. Det är en märklig byggnadskonst som resulterat i att gruvan kunna etableras. Det är naturligtvis förenat med höga kostnader att driva en gruva som ligger så här ensligt. Att det ändå blivit möjligt beror på mycket höga halter av zink och bly. Trots att genomsnittshalten har sjunkit är den fortfarande 3 gånger så hög som i Laisvall. Ett speciellt förhållande är att gruvan ligger i permafrost, vilket betyder att det ständigt är minusgrader. Bergarbetarna är till övervägande delen svenskar med erfarenhet från svensk gruvindustri. På underhållssidan dominerar danskar. Arbetstiden i gruvan är 60 timmar i veckan. Malmen krossas upp i gruvan och transporteras ner till anrikningsverket i speciella linbanekorgar. Sedan hösten 1987 bryts malm i ytterligare en fyndighet, Nungarutt, som ligger på rätt sida om fjorden. Anrikningsverket stod ursprungligen i USA, men har flyttats och uppmonterats i Marmorilik. Anläggningen är i många stycken omgjord. Grinex producerar blyslig och zinkslig. Zinkinnehållet gör företaget till den näst största zinkproducenten i Europa. Skeppningssäsongen, då vattnet är öppet, sträcker sig från juni till december. Det är under denna period som sligarna levereras till kunderna som finns i Europa. Det betyder samtidigt att alla förnödenheter för vintern måste vara på plats i november, innan isen lagt sig på fjorden. Det är ungefär 270 personer som har sin arbetsplats i Marmorilik. Man arbetar 4 månader i sträck och är ledig 1 månad. Marmorilik är uppbyggt som ett barackläger. Bergsluttningen är brant och motion det får man av att gå i långa och många trappor. Familjeliv med barn förekommer endast när de närmast anhöriga kommer på besök, vilket sker med jämna mellanrum och på företagets bekostnad. Måltiderna på kantinen är något alldeles extra. Den danska restaurangentreprenören jobbar hårt och framgångsrikt för att få varje måltid till att bli en upplevelse för matgästerna. Saken blir inte sämre av att maten dessutom är gratis. Grinix
Företaget driver också en liten affär där olika saker av livets nödtorft tillhandahålls. Att vara hund på Grönland är något helt annat än att vara hund i Sverige. För lokalbefolkningen är den ovärderlig som dragdjur. Däremot är det sällan eller aldrig några sällskapsdjur. Hotell Greenix torde vara ett av världens nordligaste hotell. Här inkvarteras tillfälliga besökare som kommer hit för att jobba under kortare perioder. Helikoptern är den viktigaste förbindelselänken med yttervärlden. Alla persontransporter sker med helikopter. Sak samma gäller för färskvaror och reservdelar. Det kan dock vara svårt att hålla helikoptertrafiken efter en förutbestämd tidtabell, eftersom helikoptern är känslig för väder och måste ha marksikt. Vissa fjälltoppar som ska passeras är över 2000 meter höga. Marmorilik tillhör Umanak kommun och själva Umanak ligger cirka 20 minuters flygtid från gruvan. I byn Umanak bor 1200 människor och mer än 4000 hundar. Kommunen får över 50% av sina skatteintäkter från Greenix. Och nu pågår planering för vad man ska göra istället när gruvan läggs ner. Preliminärt sker detta under 1989. Fiske och säljakt sysselsätter de flesta i Umanak. Det är förvånansvärt gott om bilar. Taxiföretaget har till exempel 11 bilar i trafik. Jakobshamn, eller Ilulissat som staden heter på grönländska, ligger en timmars flygning söder om Marmorilik. Jakobshamn är en liten industristad med en stor fiskefabrik som exporterar räkor, bland annat till Sverige. I Jakobshamn finns också en flygplats, vilket allt fler turister upptäckt. Man åker hit bland annat för att titta på den kolossala glaciär som här går ut i Nordatlanten. Varje dygn trycks 10-15 meter av isen ut i havet och bryts av. Det är världens mest produktiva glaciär. För de flesta är det första och sista man ser av Grönland, flygplatsen i Söndre Strömfjord. Terminalbyggnaden är ofta mötesplats för Greenix-personal på väg till semester eller tillbaka till gruvan från semester. Det här är den enda riktigt stora civila flygplatsen med möjligheter att ta emot SAS-plan från Köpenhamn. Det är svårprospekterat på Grönland eftersom inlandsisen på sina ställen är mer än 3 kilometer tjock. Blir det någon fler gruva i framtiden? Ja, det undrar nog också urinvånarna.